Hallå, välkommen till GTA! Idag ska vi se vad som händer om man släpper den här bilen och så, om så ska boosta iväg då. För han kan inte boosta när han är fastkopplad i helikoptern. Nej, jag boostar nu, det händer ingenting. Så nu är vi jättehuggt upp. Om vi tittar i First Person ser vi då du att det lossnar som liksom, det liksom lossnar glitter eller någonting. Typ så här eldflager som lossnar ifrån någonting. Nej! Antingen helikoptern eller också bilen, jag är lite osäker. Nej, det är nog dina fantasier. Ah, jag är skelugn. Ja, exakt, det där det beror på. Vi är uppe på 2500 meter strax, typ så 400. Så, det är fot. Fot till och med, just det. Ja, jag har sagt fel en annan gång så därför vet jag det. Ja, så det är ännu högre upp. Det är delat på tre. Ja, det är sämst där det är, just så det blir bara 800 meter. Ja. Bara och bara. Nej, men det här blir bra. Det är ganska högt när man är höjdrädd. Nu ser vi hela stan här och det är så vackert. Hela härligheten. Jag ska ta en liten screenshot här, tror jag. Och... där ja, mycket bra. Okej, är du redo att skjuta sig iväg då? Ja, kan du kanske vrida mig mot stad? Yes! Vrider vi här då? Stab. Jag är som en kompass. Jag bara hänger kvar åt samma håll. Vad fan då? Kalla mig kompassnålen. Vi gör så här då. Vi gungar lite. Åh, titta där! Åh, jäklar! Nu så! Är det bra att eller? Det... ja, typ bra. Okej. Okay. Nu åker tillbaka igen. Ah, ja, just det. Men det blir bra. Vi gungar lite så här igen då. Så. Det blir bra. Oj. Ja, det här nu skulle jag nog eventuellt kanske kunna ha något halvkontrollerat. Okej, okay. Då släpper jag. Ja. Åh jävlar! Som en raket kommer jag tillbaks till dig, bomsi bomsi! Där nere är du ja. Ja, är du, där är du skithögt upp! Ja, jag var superduper jättehögt upp. Satfläsk var du flög! Jag var rakt upp bara. Där landade jag. Ja, jag såg. Du överlevde också. Det var ganska bra att lyset var helt på bilen så jag syntes mer. Jäklar. Det var lite bökigt och jag måste prova. Jag måste prova en grej. Ja. Ner med kroken lite. Aha, okej. Okay. Ska du köra in i den? Boosta. Oh, nej, det missade. Det där är någonting att testa. Vi provade ju det med Vigilanten, men vi fick aldrig till det. Nej, just det. Jag lyckades en eller två gånger off-cam när jag satt och lekte en gång, men det jag tänkte kanske lättare med den här, who knows? Jag tror det är programmerat att ifall man är i boost mode så kan man inte koppla. Tror du det? Det är möjligt. Då kanske det buggade när jag fastnade de gångerna. Ja. Så kan det ju vara. För att det lossnade direkt och det bara spassar runt och... ja, okej. Okay. Oh! Ja, nu nuddar den. Den flög bort. Jag högg tag lite grann i den för bilen vinklade sig, märkte jag. Ja, okej. Okay. Så den lossnade. Men du flög inte iväg någonting. Inte ett reta skit, som det heter på svenska. Ja, det gör det. Ja, det var synd. Ska vi gå till propellrarna och klättra upp på dem och snurra bort? Aj. Ja, de fanns det ju stege på. Ja, det är kul. Det är roligt. För inte så jäkla länge sedan. Nej, det var säkert någon jättelänge månad. Sedan. Men... nej, inte en månad sedan. Nej, någon månad. Det var inte så här 3 år sedan. Nej, det var nog snarare... var... kanske, jag tror faktiskt det var typ mer än ett halvår sedan. Vad så var det då? Det känns som igår. Ja, vart är men det är för att jag har så extremt bra minne. Det är därför det känns som igår. Mitt minne säger, det är liksom som en händelse som var igår. Det är därför jag kommer ihåg det så väl. Ditt minne är en enda händelse. Ja, precis. Finns det liksom ingen början eller slut? Jag vet inte vart de är där. De är på västra sidan av västra motorvägen. Okej. Okay. Så västerut. Läster med väster. Vid det här typ där jag är nu. Ska vi se? Typ. Jag ska bara över motorvägen här så. Det där är väl östra? Jajamän! Det är det. Ja. Jag tänkte på kartan och på ner här. Ja, tydligen. Jag vet inte, det känns som att jag att stan är norrut. Det är bara en känsla jag har. Den är söderut som finns. Ja, den är ut, ja. Ser dem. Finns det
inte möjligtvis stegar på alla de här? Det är ju frågan. Nej, det är det... de med torn. Det är en med en ställning på här. Den måste det vara. Det kul. På själva stolpen finns det inget. Så jag tror bara det är den här. Va, har vi provat att typ sätta någonting på? Eller kanske det är custom race man åker över de här. Man flyger iväg som fan. Ja, det är det. Jag hittar... Ja, jag är vid stegen här. Stegen. Ja! Fan, vad högt det var. Kan jag... Gud, vad högt det var. Nu hör jag dig. Det hör du, ja. Ja, nu har jag något kraschande här. Nej! Nej! Jaha, du ramlade ner. Jag trodde du menade att jag dog. Gjorde du det? Nej, det gjorde jag inte. Men den kraschelerade. Var det där? I did. Där, ja. Ja, det var det. Men jag skulle göra en grej och så ramlade ner för hela stegen. Okej. Strafa runt där. Fy fan, snyggt! Fan, bra jag! Woo! Vart det en snygg landning? Ja. Fräscht. Da-da-da-da, nu ska vi klättra upp här. Så ska vi hoppa ner och hälsa på Per. Hoppa ner från Eiffeltornet. Åh, Per Gessle. Nu hoppar du ner. Ja, jag skulle bara testa en grej. Du illustrerar hur Per Gessle slår om hoppar från Eiffeltornet. Ja, jag tänkte lite mer inlevelse. Kan man skjuta en flare på den där så den åker iväg? Ja, det är en Per Gessle-låt också. Ja. Skjut en flare på den där. På den där. Då måste man skjuta på rätt sida då. Ja, ja precis. Det är inte så jättemycket. Men man träffar den va? Ja, jag fastnar lite. Kolla, den åker runt till vänster. Kolla, den är den där. Jag sköt åt höger men landade till vänster. Nej, men nu hänger jag inte med. Nu. Den är bakom dig. Nej, inte för mig. Inte upp på havet. Det jämte polisen där. Alltså, är de här nu? Du ser du inte min flare där? Nej. Flare där. Flare där. Den är typ exakt där. Ja, ah, nej, den såg jag inte. Nej, hej. Nu ska de börja brinna här, tycker jag. Nej, men skjuter dem. Men vad gör du? Jag rabblar. Kan hända att de kommer klättra upp här nu. Jag kan ta hand om det. Ja. Ah! Det är lugnt. I fix. De skjuter på mig, softies. Kan vi hälla bensin på dem där och tända eld på vingarna? Jag kan prova. Det är också en liten lite challenge. Eller nu, ja. Gör det. Ja, det gör det. Åh! Oh! Gud, vad nära det var. Nu har jag hällt bensin här. Ta hand om marodören här så att inte blir mer skjuten. Jag tar och skjuter på den här då. Ja, gör det. Det blir jättebra. Ja, fan, det eldas ju inte! Kan man spränga den? Om man skjuter tillräckligt mycket på den sprängs den då. På propellen? Ja, på hela den här som vi står på. Ja, nej, det tror jag inte. Fan, vi har det rätt bra här ju. Ja, det är bara de här helikoptermarodörerna som är... Ja. Som är dumma. Nu ska de ner. Och, men det kommer ju propeller i vägen hela tiden. Aj, vad hände? Landade helikoptern på mig. Nej, gjorde det sprängdes. Jag tror det, för det sprängdes och så dog jag. Underbart. För jag ramlade inte ner och dog, utan jag dog där uppe. Ja, okej. En explosion. Vad coolt. Vad coolt, du fick en helikopter i huvudet. Ja. Men vad oförberett det var. Ja. Varför har ni inte hjälm på er? Det står ju en idiot uppe på propellen och skjuter för fan. En del av dem har faktiskt hjälm på sig. Ah! Jävlar, jag blev skjuten och bara flög ner. Vart du sniprad? Ja, jag blev splattad. Det här var ett ganska coolt ställe faktiskt. Ja. Ah! Det kom en polis och... Det var en polis där uppe. Jag tänkte att det såg ut som att de började klättra upp. Jag måste titta. Han hoppade, nej men han hoppade, för jag klättrade upp, då hoppade ner förbi mig och bara stallde sig där nere. Och stallde sig? Här är en bit av din
Nej, det var inte alls, det var en röd lampa. Jag trodde det var mitt köttfläsk. Ja, jag trodde det var en bit UFO-kött här. Ja, det var något som var lampformat en... som låg där. Ja, ja och rött. Okay. Vi ser om jag kan... Var det hårigt? Ja, lite. Ja, då var det inte mitt. Haha! Jag fick en stickerbomb på... jag trodde vi på samma... Är du uppe i tornet? Ja. Då finns det flera torn! Gör det? I did not know. Oh, det ser coolt ut alltså. Jag ser ingen mer med sån. Så vi ser här då, du där. Ja, men den är här vid mig. Ser du mig på kartan? Bakom dig. Där. Ska vi se. Här borta är den. Jag klättrar upp och så tittar jag i snipern så kan vi vinka. Där, ja, du är typ... Där. Hörde du skottet där? Nej. Gjorde du inte? Jag sköt på stegen igen. Precis framför dig. Det är så mycket propeller emellan här. Jag vet inte om jag skjuter på dem eller... Är det inget som klonkar i alla fall? Nu skjuter du på mig, din jävel! Ja, ja, men vad fanns det att det inte lät? Ja! Du ser här. Du är där! Så vi ser här. Det här är ju en liten challenge, måste jag säga. Så kan jag... Hopp! Om jag står här... Ja? Du, ser du mig här? Där är du, ja. Så här tänker jag. Åh! Åh jävlar, det här blir skitläskigt! Åh jävlar, nej, rakt framför! Det var för långt ifrån! Nej, var det för långt bort? För att jag tänkte att det skulle gå emellan propellrarna. Vilken liksom. Grej! Åh jävlar, vad var det där? Det var en homing launcher. Den gick asfort och förbi mig. Nej, gjorde det? Vad coolt! Nu ska vi se, kan jag träffa dig? Det var supersnabb! Den där smällde i någonting, tror jag. Ja, just. Oj. Såg du den där med sulen? Nej, skjut homing. Nu, oh, det smäller på vingarna. Jag vill att den går igenom. Men är det min som sprängs där? Ja, jag skjuter inte. Jaha. Jag sprängs där nere. Sprängs... Ja, det är ju inte där jag skjuter. Nej, det är svinskumt ju. Men de skjuter lite högre upp då. Oh. Det gick ju bra första gången. Vad är det för jävla hitbox? Men om jag byter då? Om jag skjuter med den andra igen? Den går igenom! Nej. Nästa. Men vad kom... Nej! Min kropp! You paid your executive assistant! Och ja... Och Softies dog. Softies dog, ja. Jag ska fylla på lite. Inventory. Men vad konstigt att det... För alltså... Homingen var mycket snabbare. Och vad heter det, gick... Kanske 100 meter längre? Ja. Ja, precis. Det den, visste inte jag. Den gick längre och direkt. Och fortare. Ja. Nu ska vi se vart det... Jag ser inte tornet här från marken. Ah! Du ser inte tornet från träd! Jag klättrar upp igen. Jag tror det är det enda rätta. Jag hörde på och fyllde på ammo här. Nu är det klart! Så vi ser kan jag göra det på stegen, tror jag? Det kan jag. Vad bra. Jag ska klättra och fylla på ammo samtidigt. Ja, det är skitbra. Heavy weapon. Heavy weapon. Oj, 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 oj. Det var inte mitt klättra ansikte. Står du uppe på den där gula grejen? Yes. Ja, mitt to. Jag står och tittar i. Oh. Nu ser jag dig. Jag måste zooma för att se med snipern. Oh, vart? Man måste kunna synka på något sätt här ju. Ja, precis. Det är det jag tänker. Oh! Där! Oh! Den där small i min propeller. Var det homing du hade? Jajamän. Oh! Men hur kan du skjuta igenom? Jag är så jävla pro! Nu kunde jag också det. Åh oh, jävlar, det kom det ju nästan i huvudet på mig! Såg du vad snabbt det var? Ja! Den där måste ha varit nära. Kör igen. Åh oh, jävla! Åh, oh! Oh, du fick mig! Snyggt! Det är så synd att man inte ser varandra utan att behöva zooma. Men, ja! Men det var coolt. Hur fan vad jag flög.
Landar du i närheten någonstans? Ja, jag är här någonstans. Ah, du är typ... Där är du! Nej, du! The white day! Åh, oh, den träffar jag mindre... Haha! Du har ju lättare att träffa, för du har ju mark här ju. Ja. Ja, det, ja, ja, det är sant. Fuskis och svettis. Du träffar... Oj. Varför... Varför siktar den på den där för? Sikta på random NPC:er. Är du? Nej, men sikta inte in på... Den siktar på alla NPC:er vill den locka på. Där är du bakom en buske. Vad skjuter du med? Flump! Lilla? Ja! Den går inte upp. Aj! Yeah! Mitt på dig med flumparen! Du är rejsa min kropp! Ja, vad konstigt. Vad jag inte... Det var jag... You erased me up! Nej, fan, det är faktiskt ganska bra låt. Det får vara nog. Ja, den är svinbra. Ja. Vi hörs imorgon! Och då kanske det blir mer GTA. Vi får se vad vi hittar på. Inte det är bestämt hemligt. Riktigt än. Ja, det är hemligt. Ta den där och smaka på! Den var god! Ja. Ta den här själv då! Och den här! Och den här! Och den här där! Och den där! Men du rullar ju... Fan vad du flumpar mig alltså! Nej, nu jävlar! Fast jag träffar ju inte. Haha! Money! Ja, vi hörs i val. Hej då! Hej då!